Hej allihopa, jag tänkte att jag skulle göra något annorlunda idag på Underplask. Läsa ett utdrag ur den här boken, Sveriges sötvattenfiskar utav Jörgen Wiklund och Mats Ottosson. Jag ska bara hitta det här kapitlet som jag vet efter. Jag ska läsa om Aesop's Lucius, kanske ni vet vad det är. Och jag ska läsa lite grann om gäddan och mat, som jag ändå äter gädda när tillfället ges. Och så att gäddan räknas kanske inte till de finaste matfiskarna, men det kompenseras av att köttet inte är fett och därför lämpar sig väl för torkning. På så sätt kunde fångsterna sparas under lång tid utan att förfaras. Men om man skulle tillaga den torkade gäddan blötade man ner den. Eller så hade man helt enkelt flisor och torkat gäddkött med sig som snacks i ryggsäcken. Gäddkorv och gäddsoppa var andra inslag i forna tiders mathållning. Och Carl von Linné kunde berätta att det var en samisk sedvänja att göra ost med hjälp av gäddmage istället för ostlöpe. Även inom den folkliga medicinen kom gäddprodukter till användning. Mot sängvätning. Mot sängvätning rekommenderas exempelvis intag av så kallad slukfisk. Men det vill säga bytesfisk som plockas fram ur gäddans mage. Det låter inte så jäkla fräscht då. Men det skulle gå att skriva en hel bok om gäddans användningsområden i olika tider. Och en ännu tjockare bok om gäddans som sportfiske idag. Däremot skulle en kokbok med populär gäddesätt med en tunn historia. Arten har fallit ur mode som artfisk. Kanske är det som Yngve Ryd skriver i Människan och faunan. När välfärdssverige växer fram efter andra världskriget och folk vill visa hur moderna de blivit. På gäddans bekostnad. Köpt falukorv var fint och modernt. Egenfångad gädda var pinsamt. Så den gädda som fångades, för fiskar gjorde man trots allt, lämnades i sjöstranden. Gäddan blev alls tydlig så nästan människan som kom förbi skulle se att han har välbärgat och kasserat mat för när han falukorv hemma. Och så är det. Och Yngve Ryds egna tips för gäddkockar var enkelt. Han uppsnappade det från en replikskifte mellan två sedan länge passionerade gubbar. En gäddratade byggmästare och en gäddätande fisksame. Den senare menar att om fisken är torr har man varit snår. Gäddan ska stekas med mycket smör, då blir den god. Så är det med det här. Det är en väldigt bra bok faktiskt. Väldigt snygga illustrationer. Så för att ta klippbilder så visar jag hur sidorna ser ut. En fin bild på en gädda där nere. Då har jag också en bild på en gädda här uppe. Och också i början av boken så är det en massa fina coola bilder. Jag tycker barnen är roligt att kolla på. Alltså olika, nu har jag på bilderna. Det är väldigt, ja, jag måste ha haft en del, ja, höllde bilder på år. Där. Det var någon bild på gäddan också här i. Det här var en fin bild på en gäddjävel. Ja. På matlagningskursen ska vi lära oss att filera gädda. Precis. Så är det med det. Mamma! Om ni tyckte det här var roligt så kan jag läsa fler kapitel i boken. Och skitfiske på er. We'll be right back.